I en fyrsidig pyramid är basytan en kvadrat med sidan 60 meter och alla sidokanter är 50 meter. Beräkna pyramidens volym. Att räkna volym, jag ska skriva här på sidan här. Volym är lika med stort B multiplicerat med höjden dividerat med 3. Och vi har en kvadrat där. Det här är 60. Det här är 60. Så basytan, alltså basytan måste vara 60 multiplicerat med 60 multiplicerat med höjden som vi inte vet än. Vi skriver senare. Dividerat med 3. Okej. Hur får vi höjden då? Höjden ska vara rakt från högsta punkten 90 grader dit. Där ska vi ha. Och sen vi skulle ha, den här är 50. Alla sidokanter är 50 meter, skriver vi där. Så hur får vi höjden? Är genom att göra en rättvinklig triangel. Den här är rätt just nu. Så. Och den här. Och då måste vi räkna den här. Om vi kallar den här för H, kallar vi den här för X. Hur räknar vi X då? Om vi fortsätter lite så. Så har vi en rättvinklig triangel. Som ser ut så här. Nej, det är inte det. Det är lite kanske högre. Så, därför de skulle vara lika. Ja. Så. Så. Det här är 60. Det här är 60. Det här är x. Och den som vi får. Det här är x. Så vi måste ha 2x där. Det här är också x där. Hälften bara så. Så har vi 2x. För att få räkna x. Vi måste använda den här rättvinklig triangeln. Okej. Okay. Mm. Så har vi. 60. Nej. Förlåt. 2x först. Så att vi har redan x på andra sidan. På vänster led. 2x är lika med i kvadrat den här. 60 i kvadrat. Addera med 60 i kvadrat. Så har vi 4x upphöjt till 2. Är lika med 3600. Plus 3600. Om vi dividerar båda led med 4. Så har vi x upphöjt till 2. 3600. Multiplicerar med 2. Eller adderar ni det så är det okej också. Så har vi 7200. Dividerar vi med 4. Så har vi 1800. Är lika med 1800. Så har vi, tar vi roten ur av båda led. Så har vi x. Är lika med roten ur 1800. Jag vill inte räkna den än så länge. Och sedan, om jag kan infoga en till rättvinklig så att det blir lättare för er att se. Jag är så kast och rita så jag gör så här. Så att ni ser det. I figuren, i pyramiden, det här är 50, alltså sidokanter. Det här är vår x som är roten ur 1800. Och höjden, det vet inte vi. Så om vi ska räkna höjden då. Så höjden upphöjt till 2. Adderar vi med 1800. Roten ur upphöjt till 2. Är lika med 50 upphöjt till 2. Så har vi h upphöjt till 2. Adderar det med. De tar varandra, så har vi 1800. Är lika med 2500. Om vi subtraherar 1800 till båda led. Så har vi h
upphöjt till 2. Den här blir 0. Är lika med. Vad blir det? 9. Nej, 7. Ja. 700. Så h måste vara, tar vi roten ur båda led. Så har vi h är lika med roten ur 700. Så här, h här nu då, är roten ur 700. Det blir därmed 3. Så om vi räknar den, jag ska visa min skärm. Så har jag 60. Dividerar med 60. Multiplicerar 60. Multiplicerar med roten ur 700. Är lika med. Sen dividerar jag det med 3. Så får jag 31 749. 31 749. Vad blir det? Kubikmeter.